Har man något problem? Vad jag har för problem? Det är den här politiken. Jag röstar på Socialdemokraterna. Men se hur det går. Jag röstar på de här två gånger i rad. Men jag tänkte rösta på dem i år igen. Kanske något annat parti i år. Vad menar du annat parti? Det är väl bara Socialdemokraternas största parti som man ska rösta på. Ja, men kanske oppositionen då. Ja. Jag kanske borde rösta på Moderaterna, andra största partiet. Jaha! Ja du, det var inte riktigt det jag menar. Nej. Jag blir nog soffligare för i år.